Jag ska nu visa hur ni kan skapa en detaljering på en bit av en grund. Ungefär så här. Sen kommer vi att lägga på lite annoteringar och förklara vad allting gör för nytta. Ska vi se. Om man håller in det här ska man få en liten rolig sån där. Till exempel. Då kan man skriva här. Ja, okej. Ja, döda dig. Så går vi in dit och sen kan jag ändra text och skriva vad det där är för något. Och där är ju mineralull. Mineralull. 200 mm. Sådär. Ska man vara riktigt noga ska det vara väggisolering till och med. Väggiso. Mineralull 200 mm. Sen annoterar man allt det här som en byggingenjör som godkänner er att bygglov behöver veta. Det är kanske egentligen inte en konstruktionsritning. Jag skulle kunna fungera som det också i och för sig. Men nu sätter jag igång så att jag deliterar den här helt enkelt. Bort med dig. Och de här jag låst så jag tar unlock på dem. Ska ta bort dem också. Det första nu är att ni tar ju en... ni kan dra in min template. Gör ni inte det så... kan ni välja egentligen vilket som helst som är title blocks på. Här skulle det vara en A3. Ska vi säga här. A3 landscape. Sådär. Och ska vi kolla så att skalan är rätt på den här. Tar vi edit preference. Ska vi scale så här. Vi vill ha den här 1 till 20. Det betyder att vi vill ha en centimeter, ska vara 20 centimeter i modellen. Så. Close. Och sen ska vi se setup, document setup. Units. Okej, det var lite överdriven precision. Det räcker med så. Ska vi säga, det räcker nog så. Ni säger också att vi kan ha scaled drawing. Och man kan välja en skala här. Sätter vi 1 till 20. Anledningen till att sätter 1 till 20 är att 1 till 20 ska vara alla detaljeringar. Det här är scale drawing, inte jättenödvändigt, det kommer att bli bra ändå, men det blir lite snyggare så. Jag tar en line tool här och line tool där vill jag ha en shape så att det ska vara en fill på den, men det ska inte vara vit utan det vill ha en pattern, där ska bli platta. Och här har jag redan valt lite grann. Så vi kan ta materialsymboler här. Och sen ska vi ha något som heter konkret här. Ska vi se här. Cast in place konkret. Där har vi det. Och då ritar jag. Jag kan börja här. För att här kanske vill sätta någon annan detaljering. Sätter jag alla på samma ställe. Så. Ni ser här nere till höger. Hur långt det har dragit. Och nu spelar det ingen roll. Hur långt den där blir. Men så jag inte behöver rita så mycket. Så där får det bli bra. Ska vi se här och så ska vi se. Det där kan inte stämma. Där, ja, den där är 30. Okej, den är 30 i balken. Så får jag gå in med balken en liten bit. Sådär någonting. Och upp så och sådär. Ska vi se om det stämde här. Jag kan ta mått här. Vilken tur jag hade. Det stämde precis. 0,15 meter. Det är ju egentligen bara millimeter. Men nu orkar vi inte ändra något mer. Men det är ganska bra. Det är 1,5 decimeter. Så att den här plattan bör vara ungefär så. Och den här kanten här. Kanske är lite väl överdrivet att sätta så mycket i balken här, men det här sätter ju sen vikten av dina ytterväggar, så de måste ju vara lite tjockare, och det är ganska dyrt med betong, det är därför man gör sådär, men den där är bra nu, den är nöjd, men den ska inte ändra den mer, kanske ovrest, den ska vara lite smalare, jag orkar inte rita för mycket så. Ja, det får bli bra sådär, går ut. Jag sätter lock på den här så jag inte råkar klanta mig, och nu utgår jag från att du vet att den här är hyfsat nävär. Och sen ska jag rita marken runt här. Tar jag också en pen tool. Och fill ska ha pattern. Ja, pattern vill ha lite annorlunda. Så jag tar materialsymboler igen. Och så får vi tag på
Ja, Urst compacted fill. Den får börja ungefär där. Får luta neråt en bit. Så där så går jag ihop. Så där. Och den här ska ju ligga bakom grunden. Så jag huvudklickar på att ta arrange och send to back. Så där. Okej, den här vill jag inte heller röra mer så jag låser den. Lock. Så där. Och nu vet jag inte vad det här är för vinkel. För att det som är stora, det här är inget riktigt kallt program från början. Så jag kan inte klappa in mått i efterhand. Det måste bli hyfsat rätt från början. Och ja. Här ska du undra vad ska vara ett dränerande lager med makadam eller singel. Tvättad singel. Det är ganska dyrt material så att det behöver vara ungefär 20 mm tjockt. Tills man kommer fram med en isolering här. Markisolering. Så jag sätter igång och ritar isoleringen här. Tar vi inte isoleringen utan singlet. Materialsymbol och så använder jag sand här. Där är vi sand. Och ja, något sånt där. Så jag sätter. Och, ja, det blir kanske lite väl mycket. Det blir dyrt. Sådär. Då går den ihop. Det var lite väl. Ska vi se här. Jag markerar den där. Jag vill göra en lite större skala som man ser att det är singel. Okej, det ser ju fiffsat ut som singel. Den här sätter jag lite längre bak. Så jag tar arrange och send backward. Då hamnar den under där, precis som jag vill ha det. Sådär, och sen börjar jag sätta in min markisolering här. Och den borde jag ha sparat som en scrapbook. Och då ligger den här. Okej, den där var inte alls som jag hade tänkt ha. Den där är gjord i skala 1-20 som vi har, men den ska inte se ut så där. Ska ju vara. Nej, jag tror inte samma. Den får se ut så där nu. Jag ska bara snurra på den. Ska vi ta 90 grader. Och den ska den vara där. Någonstans. För att finjustera saker så kan jag använda filtangenter. Ska vi se. Jag går in i gruppen här, klickar några gånger och sen tar jag style. Tar jag en penna för jag vill rita ett zigzagmönster där som man ser att det är. Ska inte ha singel. Jag vill inte ha någon fill och jag vill inte ha en pet. Jag vill bara ha själva stroken och det kan vara 0,1 faktiskt. Jag vill ha ett zigzagsymbol där som man ser att det är en isolering här. Ska vi se. Så. Ja, markerar och sen håller ner i kontroll och. Ja, det var lite fel. Ja, det var inget fint det här. Jag trycker sen. Kom igen då. Ja, det är lite pillrigt här att hålla på i layout. Men sådär, nu verkar det som att. Håll ner shift, så väljer jag den. Och sen kontroll. Håll ner kontroll för att kopiera den. Ja, jag får gå ut. Ah, vad störande. Escape. Så. Jag håller nere kontroll för ett plus och sen kan jag kopiera den. Och nu snappar den så skriver jag gånger 4. Ja, det är precis 4. Sådär. Ska vi se här. Ja, det får vara sådär. Ja. Sådär. Då kopierar den där rackan. Jag tror det räcker med en till. Så. Okej. Och ska vi se så att den snappar. Nu snappar den. Så. Och sen kopierar de här också. Sådär. Det kanske, ja. Det säger att man kan inte, här är. Det är lite pillerigt jämfört med det vitt. Men det får bli bra sådär. De här skivorna har jag tillverkat som en scrapbook. Och de borde vara. Det här är 50 och det här blir 2, det blir 100. 100, okej, okay, det kan räcka södra Sverige. För att isolera grunden. Det här skyddar också mot radoninträngning. Och håller grunden varm som inte får fuktskador. Problemet var, sätter ni en golvvärme här
så kommer ni förmodligen att vilja ha lite mer isolering här. För annars så kommer ju golvvärmen att värma upp marken här istället för att komma uppåt. Man kan tänka åt andra hållet också att det blir varmt på fötterna, då behöver man mindre. Men som sagt, då eldar man för kråkorna. Jag fortsätter, så kommer jag bygga, lägga två skivor där och sen en skiva där. Men det fattar ni, så att det kommer jag att visa, att ta bara tid. Här ska jag ju sätta min fiberduk. Och jag tror jag tar en line tool där. Och nu sätter jag en stroke och här vill jag ha en dashed stroke. Sådär. Så börjar jag rita in den. Okej. Okay. Det syns inte. Ska vi se. Jag delitar det där jag gjorde. Och sen tar jag. Jag tar och sätter som en 2. Ska vi se. Tar vi det stash stroke där. Okej. Okay, men nu syns det den där igenom. Det var inte så bra. Okej. Okay. Ja, delitar den där igen. Okej. Okay, jag får nog ändra den här istället. Så jag markerar den här. Jag ökar stroken på den så att den får 1. Och sen sätter jag att den blir dashed. Ja, det har varit nog bättre. Det här är ju fiberduken då. Sådär. Om man vill sen så kan man ju fortsätta att göra en del av väggen här. Och då kan jag börja sätta syllisoleringen här. Två på, det blir ganska bra. Och syllisoleringen bör vara ungefär... Ja... Var dashed. Ska ju vara normal. Ska vi se. Ja, något sånt där. Här sätter jag då syllisoleringen. Kom igen. Ja, kopplar upp en bit sådär. Och ovanpå syllisoleringen så lägger jag ju mitt horisontella bärverk. Och den behöver ingen fil. Men den behöver en stroke. Nej, ska vi glömde bort. Det här ska det vara, för den så ska det vara en. Ska det vara en syll. Det gör en grupp av den där också. Och så får hoppa ner med en liten bit. Och anledningen att man har en syllisolering är ju att trä får aldrig ligga mot betong, för då blir det ju fuktskador. Men sen kan jag fortsätta dra upp isoleringen här. Och det kanske jag gör förresten. Där har jag isolering. Och väggisoleringen bör vara i alla fall 20 millimeter. Så att det här är en skiva som är 10. Vad man kan göra är att man kan ju lägga smalare. Sen kan man lägga en tilläggsisolering på insidan och utsidan som man får upp till 20. För att den här vill man ju ha lika tjock som bärverket. Jag kopierar. Sådär. Ja, sådär. Det jag börjar göra nu är att jag börjar sätta en lutning här. Och jag tar en scrapbook för den. Borde jag ha en arrows. Så är de här små piltangenterna här, ska vi se. Okej. Okay. Den där tror jag... funkar bäst. Så jag drar och släpper den där. Oj, vad stor den vart. Ja, lutar den lite grann. Tror jag gör den lite mindre också. Håll ner allt. Och så drar jag upp den sådär. Ja, lite väl fet. Ja, det får duga. Sådär. Det här är ju bara för att visa att jag har en lutning på den här. Och då drar jag in text här. Och lutningen ska ju vara 1 till 20. Och den ska inte luta så, den ska luta åt andra hållet, så jag tar och flippar den där. Ja, ska den snurras runt lite grann också. Här ska den följa marken så det ser lite snyggare ut. Och den där. Jaha, okej. Okay. Hade inte jag från min Discord följde med där. Ja, jag tror jag delitar den där helt och hållet. Ett till 20. Ja, får den följa. Det där är lite väl tjock linje, men sådär.
Nu kan man göra annoteringar här. Man skulle kunna ta därifrån till dit. Ja, den här. Okej, okay. Den där hamnar inte på något bra ställe. Den krockar. Ja. Nej, jag har ingen val. Jag måste dra ur en måttlinje. Var ska jag annars kunna sätta den? Ja, den får ligga där då. Okej. Okay. Och den här ska vara 50. Jag drar den dit. Det här måttsättningen var inte jättefin, men jag vet inte hur jag skulle göra annars. Jag tror inte jag börjar måttsätta de här, för det blir bara... Ja, förresten, jag kanske vill ha ett mått därifrån till dit. Kommer jag ändå bli rakt också. Ja, där kanske är rakt. Nej. Ja, så. Ja, det såg inte klokt ut, men... Ja, det här måste jag ändra på. Det måste vara 20 därifrån till dit. Så att jag får dubbelklicka på den här. Och sen får jag dra i pilarna här. Så att det ska ju vara 20. Annars kan de klaga. Sådär. Och så drar vi upp den där. Ja, nu är den 20. Och den här vill vi klaga ut lite grann förresten. Jag ska ju sätta en lite mer isolering. Jag ska sätta... Vi måste kraga ut lite isolering här också så att inte så att inte tjälen kan tränga in under. Och sen lägger jag ett dräneringsrör här. Så att ska vi se, stroken där tror jag räcker med 0,6 och där var jag fel på den. Sådär, någonting. Ska vi se vad jag fick för mått på den där då. Ja, ungefär 0,1 ska det vara. Sådär, ska man vara noga så ska jag sätta den här isoleringen. Ska jag lägga här uppe också så att den går upp så och sen ska man kraga ut lite isolering här. Som ska luta lite grann och det här är ju helt enkelt tänkt att kärlen inte ska kunna gå ner under huset. Så därför kragar man ut lite grann här så då får man ju dra ut den här lackan. Jag ska sätta nollpunkten där. Ja, så får man ju rita om den där. Ja, det vart det lite fult, men ni fattar principen. Och, så här gör ni helt enkelt. Och här kan vi lägga... Vad det där är för någonting? Skriver jag väggisolering. 2 gånger 100 mm mineralull. Sådär. Och sen fortsätter ni förklara, det här marken behöver ni inte förklara, det fattar folk. Men vad det där är för material, det är vad det är för material. Ja, betongen fattar väl i och för sig också folk. Men den där behöver ju förklaras och den behöver förklaras. Den där pilen fattar alla vad det är för någonting. Sådär ja, tuta och kör!